Och det hände vid den tiden att från kejsar Augustus utgick ett påbud att hela världen skulle skattskrivas. Så reste också Josef från staden Nazaret i Galileen i Judeen. Ja, men skynda dig bara. Det kommer bli grymt ikväll. Ja, verkligen. Mm. Vi ses strax. Ja, det gör vi. Tja. Jag fick så sjuk julkänsla. Underbart, är du med? Jag måste bara trycka ner här. Okej. Okay. Lite instabilt med klacken. Är du med? 1, 2, 3. Hej! Okej, let's go. Nu kör vi! Den här är helt stängt. Är du säker på att du är rätt? Men han sa ju att det var hit vi skulle. Men du måste ha fått fel adress eller det. Men kom, kom. Här är något. Den stökar till sig lite, men ni bara hänger på här. Det jag behöver är någon som kör öppningssången. Ja, det är där. Och du kör hej och välkommen. Så bandet har repat. Scenen är här. Ni är med. Alla är med. Linsson. Yes, vi kör om 10, 9, 8. Jag har ingen aning om vad vi ska göra. Men vadå, vilken låt? Men du får ta sången. Du tar den. Men du tar den. Du tar den. Jag tar den här, du tar den här. Det kommer jättebra. Jag kan inte låten, jag kan inte låten. Telling you be of good cheer. It's the most wonderful time of the year. It's the happiest season of all. With those holiday greetings and gay happy meetings when friends come to call. It's the happiest season of all. Parties for hosting, marshmallows for toasting, and caroling out in the snow. There'll
There'll be scary ghost stories and tales of the glories of Christmases long, long ago. It's the most wonderful time of the year. There'll be much mistletoeing and hearts will be glowing when loved ones are near. It's the most wonderful time of the year. Marshmallows for toasting and caroling out in the snow. There'll be scary ghost stories and tales of the glories of Christmases long, long ago. Long ago. It's the most wonderful time of the year. There'll be much mistletoeing and hearts will be glowing when loved ones are near. Wonderful time, it's the most wonderful time. Oh, the most wonderful time of the year. Mina damer och herrar, varmt välkomna till den 12:e upplagan av en av Sveriges största julshower. This is Christmas. We wish you the merriest. We wish you the merriest. The merriest, the merriest, the merriest, the merriest, the happiest. We wish you the merriest, the merriest. The merriest, yeah, the merriest. We wish you the merriest, the merriest. The merriest new year. We wish you the happiest, the happiest. The happiest, yeah, the happiest. We wish you the happiest, the happiest new year. May your tree be filled with happiness. Filled with happiness, filling is for all. May your heart be filled with cheerfulness. Happiness and cheerfulness for all. Thank you.
dags. Då kör vi. Är ni med? Spring, spring. Hey, ho, let's go. Kom igen. Hey, ho, det trampar ju på taket. Hey, ho, nissarna tillbaka. Hey, ho, klappar under granar. Hey, ho, tomte glögg och kramar. Grymt jobbat! Bra jobbat, hörni. Två minuter paus på det och sen är det tre stage left. Okej, Samuel, repet där. Det var lite delay och goda grejer på micken. Var det så du skulle ha det? Ja, vi snackade om det. Det löste sig. Jag tror att det var mer jag som pajade. Christmas night, another fight, tears we cried a flood. Got all kinds of poison in my blood. A purple candle, song they flick, oh they flicker and they flow. But I'm up here holding on to all those chandeliers of hope. When you're still waiting for the snow to fall, doesn't really feel like Christmas at all.
Christmas lights keep shining on. Glory to God, glory.
I en tid av romerskt styre levde Josef och Maria i staden Nazaret i Galileen. De var trolovade och förälskade. Josef en snickare, Maria en ung tjej. Båda drömmande om framtiden med varandra. Två unga människor vars liv skulle förändra en värld för alltid. Josef, vet du om att det barn hon bär är Herren Gud Messias? Josef, vet du om att det barnet är Jesajas profetia? Vet du om att det barn hon bär ska göra Maria, du har funnit nåd hos Gud. Du ska bli havande och föda en son. Du ska ge honom namnet Jesus.
Vid den tiden utfärdade kejsar Augustus en förordning om att hela världen skulle skattskrivas. Det var den första skattskrivningen och den hölls när Quirinius var ståthållare i Syrien. Alla gick då för att skattskriva sig, var och en till sin stad. Och Josef, som genom sin härkomst hörde till Davids hus, begav sig från Nasaret i Galileen till Davids stad Betlehem för att skattskriva sig tillsammans med Maria, sin trolovade, som väntade sitt barn. Medan de befann sig där var tiden inne för henne att föda. Och hon födde sin son, den förstfödde. Hon lindade honom och la honom i en krubba eftersom det inte fanns plats för dem inne i härberget. I samma trakt låg några herdar ute och vaktade sin jord om natten. Då stod Herrens ängel framför dem. Och Herrens härlighet lyste omkring dem. Och de greps av stor förfäran. Men ängeln sa till dem: "Var inte rädda. Jag bär bud till er om en stor glädje. En glädje för hela folket. Idag har en frälsare fötts åt er i Davids stad. Han är Messias, Herren. Och detta är tecknet för er. Ni ska finna ett nyfött barn som är lindat och ligger i en krubba." Och plötsligt var där tillsammans med ängeln en stor himmelsk här som prisade Gud. "Ära i höjden åt Gud och på jorden fred åt dem han har utvalt." Så gick det till den natt då hopp föddes. Den natt då han som var Messias, världens frälsare, kom till jorden.
holy son, the lion and the lamb given to us, the word became a man, and my soul shall know its savior. Forsaken for the sake of all mankind, salvation is in his blood. Jesus, Messiah, the righteous died for love. He was a nova, for he is the reason. Seems my soul, then sees my soul. How great your love is, God. How great your love is, then sees my soul. See.
runt omkring smälter bort som snö. I ljuset av hans ära och ...2020. En jul som vi aldrig hade trott skulle komma. Vem hade tänkt att vi skulle fira jul isolerade, ensamma, utan våra nära och kära, många av oss. För nästan ett år sedan så hände någonting som ingen var förberedd på. Ett virus kom. Ingen kunde se det komma. Inte trodde vi väl att vår tillvaro skulle kunna förändras så i grunden. Just när livet gick som bäst, räntorna var låga, vi byggde ut, vi planerade, vi reste. Och helt plötsligt så kommer någonting och skapar ett tillstånd i våran värld som vi aldrig hade kunnat ana. Barn har varit instängda i många länder i många månader. Äldre har varit isolerade. Människor har blivit permitterade. Vi gick från ett liv som gick så bra till att helt plötsligt så drabbade det alla, och det gör ingen skillnad på fattig eller rik. Det gör ingen skillnad på vilket land man bor i. Nej, inför det här viruset så var vi alla lika. Hela världen väntar på att ett vaccin ska komma som ska ställa allt till rätta. Ett vaccin som ska få allt att bli bra igen. Aldrig har så många hoppats på en liten dos av vaccin. Och allting ska bli bra igen. Men ibland undrar jag om vi har glömt att det fanns andra saker i livet innan covid-19. För hur ska ett vaccin kunna hjälpa ensamhet? Hur ska vaccin kunna bota meningslöshet? Hur ska ett vaccin kunna råda bot på segregation, på utstötthet, på utslagenhet? Kanske har vi glömt att vi har andra saker som vi har varit drabbade av så länge. Och så väntar vi på att det här ska komma som ska ställa allting till rätta. Vet du, för 2000 år sedan, det som gör att vi firar jul, det som gör att vi om bara ett litet tag ska samlas och äta gröt och dela ut julklappar och titta på Kalanka själva eller tillsammans med några kära, det var att det fanns människor som väntade. På samma sätt som vi väntar på ett vaccin så väntade man på att någonting skulle ske som skulle göra allting bättre. Man hade levt i fångenskap, man hade levt i förtryck. Och generation efter generation så hade man väntat på någon eller något eller någon som skulle ställa allting till rätta på samma sätt som vi väntar. Tidningarna skriver att i januari kan vi börja distribuera vaccinet. Men du förstår, de här hade väntat i många hundra år. En profet som heter Jesaja, han skrev i en bok i Bibeln 700 år innan julens början. Man har hittat bokrullarna, man vet att de finns. Där skriver han att ett barn ska bli fött och hans namn ska vara Fridsfursten. Man hade väntat på någon som skulle komma och ge oss frihet. Man hade väntat på någon som skulle ta bort förtrycket, slaveriet, tortyren. Man hade väntat på någon som skulle ställa allting till rätta på samma sätt som vi väntar. Man trodde att det skulle vara en kung som kom in. Man trodde att någon som skulle komma som skulle leda arméerna, som skulle göra uppror mot övermakten som höll dem fångna. Kanske var det därför de missade honom den här kvällen. För du förstår, han de hade väntat på, han var inte som de hade trott. Han kom inte inridande på en vit häst. Han bars inte av en prominent kvinna. Han bars av en ung kvinna som hette Maria. Och den kvällen när Jesusbarnet som julen startade med, när han skulle födas, så kunde inte hans pappa Josef, som inte ens var hans riktiga pappa, han kunde inte ens hitta någonstans för honom att bli född som alla hade väntat på.
De knackade på ett hotell, men hotellet sa vi har fullt. Kanske såg de att det var en ung tjej. Kanske såg de att det här var inget riktigt äktenskap. Det här vet vi inte vad det är för människor. De tillhör inte oss, de ser inte ut som oss. Vi kan inte släppa in dem. De provade på ett hotell, de fick nej. De provade på ett vandrarhem, de fick nej. De kanske knackade på någon stuga och sa, får vi komma in, min fru måste föda. Men ingenstans fick de rum. Medan de väntade på att någon skulle komma och göra allting bra, så var det ingen som släppte in honom. Han föddes i utstötthet. Där i ett stall, under enkla förhållanden, så föddes han som Jesaja hade kallat fridsfursten. Och han sa att åt var och en som tror på mig så kan jag göra allting nytt. Så kan jag göra en reset på livet. Han kom inte för att sitta i de fina salarna. Han kom inte för de rätt trogna. Han kom inte för de rättfärdiga, eller ännu värre, de självrättfärdiga. Han kom för alla. Hans budskap var kärlek. Hans budskap var att åt alla de som har längtat så är han här. Men vaccin, det kommer hjälpa oss. Men mot våran ensamhet behövs någonting mer. Vaccin kommer göra att vi kan resa igen. Men hur långt vi än reser så har vi alltid med oss själva. Tänk om det är så att han som vi ställer kalendern efter, att han som vi räknar dagarna efter, tänk om det var så att han som föddes i enkelhet verkligen bar med sig det som vi verkligen väntar på. Tänk om han var svaret på det som du djupast saknar. Tänk om frid inte är att vi får tillbaka allting som vi en gång hade. Tänk om frid inte är att vi får resa igen. Tänk om frid inte är att samhällena blomstrar igen. Ja, jag längtar efter det också, men tänk om frid är någonting mer. Tänk om frid är en gåva som julen verkligen bär med sig. Tänk om frid kom, född i en krubba. Inte åt några få, men åt alla som tar emot honom. Min vän, frid är himmelens gåva. Förlåtelse för vårat förflutna. Det var det han kom för. Han gör ingen skillnad på rik eller fattig. Han gör ingen skillnad på några människor. Han gör inte skillnad på hög eller låg, man eller kvinna. Nej, han kom för alla. Han föddes i enkelhet, i ett stall. Men han kan bo i våra hjärtan. Den här julen behöver vi frid, hopp, ljus, kärlek. Mer än vad vi någonsin har gjort. Tänk att ha varit den där hotellägaren som kunde ha öppnat sin dörr och släppt in Jesusbarnet hos sig. Att vara född där, vilken utmärkelse. Men tänk att ha haft möjligheten att få lära känna honom. Få lära känna fri. Hitta meningen med livet, men aldrig våga öppna sin dörr. Min utmaning och min bön, det är att du den här julen någon gång skulle gå undan från allt firande. Hitta en vrå, kanske redan ikväll. Och tänka tanken och be en bön. Jesus, om du är fri, om du verkligen kom, och om du kan bo i mig och ge mig det riktiga vaccinet mot min ensamhet, mot meningslöshet och mot ett liv även efter det här, då kan du få flytta in. Ett enkelt steg, en enkel tanke, en enkel bön kan göra att han som föddes i enkelhet, men han som lever idag, kan bli en verklighet i ditt liv. Och ingenting kan mäta sig med det. Det är himmelens gåva, julens budskap till dig, min vän, vem du än är. Om du är ensam i jul eller omgiven av familj. Gud vill vara hos dig. Det vore inte jul om jag inte fick be en julbön. Om du sitter här idag och du tittar på det här och du tänker, jag skulle vilja upptäcka det där. Jag skulle vilja få uppleva det där. Då kan du med egna tankar eller egna ord eller där du sitter lyssna när jag ber. Och säga i ditt inre, jag vill upptäcka vem han var. Och jag vill upptäcka vad julen verkligen handlar om. Idag tar jag emot Jesus som julens gåva. Jesus, jag tackar dig. Att som människor väntade på dig, så väntar världen idag
på någonting mer än det vi ser. Vi har upptäckt att pengar inte kan köpa oss lycka. Det kan inte köpa oss garanti för livet. Men Gud, du har sagt att du aldrig lämnar och aldrig överger. Gud, jag ber åt varje människa som längtar. Kom in i våra hjärtan. Lys upp ensamhet. Gud, jag ber särskilt för dem som firar jul på ett sätt som de inte hade tänkt. Jag ber för dem som har förlorat någon nära och kära, Herre. Du är hos dem. Du är hos alla. Jag ber för våran värld. Gud, vi behöver dig. Kom med ditt ljus, kom med ditt hopp. Bli en verklighet för var och en som önskar. Du som är för oss alla. Tack Jesus för att du är julen. Amen. O helga natt, o helga stund för världen, då gudamänniskan till jorden steg ner. För att försona världens brott och synder för oss. Dödens smärta led och hoppets stråle går igenom världen och ljuset skimrar över land och hav. Folk faller
Men du kastade ut mig på scenen. Och jag bara, så ska jag ut. Och jag hade inte någon aning om att förlåta. Jag är så glad att det var du som gjorde det. Hej, vad kul att ni är här. Vill ni ha glöds? Oh, wow. Ja, oh, gärna. Tack snälla. God jul. Wow. God jul. Men hur mysigt. Sån stämning alltså. Helt galet. Halloj! Hej! Wow. Varför gott kan jag bjuda er på? Sådär. Ja, så. Alltså. Tack. Tack snälla. God jul. Känsla. Lyssna. Nu har jag suttit på scenen. Jag bara... Jag vet inte vad jag ska göra. Jag vill bara upp. Tack för att ni var med oss ikväll. Hörrni, ta hand om er. Och god jul! Som jag har gjort av det här årets This is Christmas och att julstämningen är på topp där hemma. Och innan vi avslutar så skulle jag bara vilja säga någonting om vad som är essensen av vad själva julen handlar om. Det är kärlek och det är generositet. Ni vet, den här julen kommer vara speciell för väldigt många, men den kommer vara extra tuff för vissa familjer. Det finns många familjer i vårt land, det finns tusentals barn som lever i barnfattigdom och som inte riktigt vet hur de ska få den här julen att bli en god jul. Men de goda nyheterna är att vi kan göra någonting åt det. Det är enkelt att hjälpa till. Du kan till exempel vara med och hjälpa till att ge en familj en matkasse eller julklappar till barn. På vilket sätt som du vill och på vilket sätt som du kan. Så om du har råd att själv fira jul så vill jag jättegärna uppmuntra dig att gå in på enjulforalla.se och klicka på granen där och se på vilket sätt som du kan vara med och hjälpa andra till en bättre jul. För jag har märkt att den bästa julen är när man själv redan vet att man har gjort någonting för någon annan. Att få ha varit generös. Och jag vet också att ju mer vi ger, ju fler kan vi hjälpa. Så tack för dem ni är och tack för att ni väljer att hjälpa fler människor den här julen. Så, med det sagt, vad kan jag mer säga än önska er en god jul och ett gott nytt år.